Hi Sparkle friends and welcome back to my channel. Hej på allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Jag lade på min Insta-story igår om jag skulle testa världens mest full coverage foundation eller göra en makeup challenge med min pojkvän Jakob. Och vad heter det? Det blev världens mest full coverage foundation. Så bam! I have it right here. Det här ska då vara en vattenfast foundation och alltihop full coverage och hela tjockimimo igen. Den ska vi testa, jag tänkte applicera den, kolla hur den ser ut, sätta den, se hur den ser ut då. Sen gör jag hela min ansikte, sen kommer man tillbaks och ser hur det är. Och sen kommer jag under dagen meddela hur foundationen sitter, om det krisar, lalalala. Ja, i alla fall. Så nu tänker jag att vi öppnar den här. Vad jag har förstått så här är det här inte en foundation, utan den här är mer gjord att covera upp. Alltså sina mörka ringar och mörka spots och ojämn, alltså så här. Ja, den ser ut så här. Det är lite läskigt för det ser ut som en sån man har i hårfärg. Så här, man klämmer ut färgen. Ja, sen får man med den här beskrivningssaken typ. Här har vi den då. Jag var i färgen 212. Jag vet inte om det är exakt min färg, men i butiken såg det ut som det. Jag tror jag tar ut på handen. Hjälp. Alltså man ser ju att den är ganska tjock. Och så bouncear vi in. Och idag så blev vi James Charles. Det var inte en color match, men whatever. Jag har aldrig haft en full coverage foundation hela mitt liv. På reklamfilmer och sånt jag har sett så ska tydligen då den här kunna täcka över tatueringar och den ska vara så här allt. Alltså den ska verkligen vara mega super duper full coverage. Jag vet att Nikki Tutorials testade den här och då så tog inte hon ens concealer. Det kommer jag vilja ha. Alltså just nu i min näsa. Jag vet inte hur jag ska filma det, alltså fuck. Just nu, alltså här på näsvingarna vad man nu säger. Då var det väldigt, väldigt synligt där mina porer var. Men nu har det blandats in. Så här ser då foundationen ut nu. Alltså jag tycker ju inte att den ser inte full coverage ut. Så här, jag sa att mina porer syndes. Men nu när de inte gör det för att man blandar in, då syns det typ ingenting. Vad fan? Kolla, ser ni märkena där? Det är liksom mörka märken där. Oj. Alltså ifall den här stejnar mitt ansikte nu, då... Jag tycker att det ser bra ut utan att sätta. I alla fall, nu tänker jag att vi concealerar. Concealer under ögon, näsa, haka, panna. Sen går vi in, bouncear ut det och sen sätter vi allt och ser hur det ser ut efter jag satt det. Så jag tänker att jag bakar på en gång så att det inte creasar sig och sånt. Jag tänker att jag sätter allt exakt som jag brukar. Ett puder jag kommer använda är 50 Beauties. Jag har redan testat den här, jag tänkte testa den i en video men jag tyckte att det var tråkigt att bara testa ett puder. I alla fall, jag tog en för mörk färg och beskrivningen till det här var medium. Och jag tycker inte att jag är för dark. Va, för dark? I'm really dark. Att jag inte är för ljus, men jag hade fel. Det är inte bara därför jag tycker det här är dåligt. Den här luktar. När pudret har en doft och jag tycker att den är lite mäktig alltså. Jag tycker att, alltså, det ser ut som foundation. Jag tycker det ser bra ut just nu. Det enda jag stör mig på är att den inte matchade min hals. Och ja, så jag tänker att jag gör min bas så som jag brukar. Contour, blush, highlight, ögonbryn, läppar och kanske någon ögonsak. Så kommer jag tillbaks efter det, ser vi hur det är, sen kommer jag tillbaks under dagen. Jag är klar! Jag är klar med min sminkning och... jag tycker inte att det ser dåligt ut. Highlighten gled på så snyggt. Den enda svårigheten jag hade var typ att ta på pudret. För att jag tyckte inte att det smetades ut så snyggt och allt sånt där. Och vissa ställen typ sattes inte tycker jag. Jag tänker att jag sprayar setting spray, byter om. Går till skolan och så återgår jag kommer under dagen för att se update. Så bara, ah, har det lagt sig någonstans? Har det blivit så... Yes.
Vi kör. Så nu har jag haft det här i då typ ungefär 10 timmar, typ 9,5. Alltså så här, ja men typ. Jakob, vad tycker du om this foundation? Eller vad tycker du, hur ser det ut? Ja. Kollar man på alla de här linjerna? För du sa ju att jag skulle göra ett sånt här test för att se om den är tjockare, så kanske den lägger sig i kris. Eller så här, ligger sig i kris. Ligger sig i så här rynkor. Men det tycker jag inte att den har gjort. Och sen, jag vet inte, alltså ingen aning ifall det är att foundationen, concealern och pudret som jag använder under ögonen. För alltså det har, alltså gör jag så här så har det inte creasat någonting. Alltså kolla. Så ja, och sen på alla foundations typ brukar det ju bli om en olja i pannan, och det är det för mig nu. Jag har inte haft något puder med mig i väskan för att jag kan matta ner. Men ja, det är runt näsan och pannan. Annars liksom här är det matt. Relativt. Foundationvis tycker jag att den är faktiskt bra. Alltså jag tycker inte att det är något negativt med den. Sen, vad heter teckningsvis, jag vet inte. Jag kan inte döma just hur mycket teckning, eftersom att jag inte har testat så många så här olika teckningsgrader och så många foundation. Så jag har ingen aning, men den har mer teckning än någon annan jag testat i alla fall. Så ja, i alla fall. Jag tycker den här var bra. Sen måste jag skaffa något puder jag kan ta med under dagen och patta på liksom, för att alla foundations jag använder inte ska bli så här. Men i alla fall, hoppas ni gillar den här videon. Ifall ni gillar videon, tryck på gilla-knappen. Glöm inte att kommentera, prenumerera. Så ses vi snart igen. Hejdå.